täcker på ett bättre sätt för Westling. Del ifrån mitten och damfältet ställer upp grann och lappar om det förväg. Och det Westling som får det bästa startet. Men foan sträckte på det. Det Westling som sträcker upp igen. Det är som på andra fallet. Det är mycket tredje platsen. Man har på fjärde platsen och sen Fini Findo på femte platsen. Men nu är det Westling där framme i ledningen då. Före Gudmundsson på andra platsen. Ja, det gör han. Även om Gudmundsson kommer upp och försöker attackera på insidan av borta genom Årböje. Westling täcker upp på insidan. Gudmundsson väljer att gå ut på insidan. Fritz av tredje platsen.